Det finns på riktigt. Det var inte inbillning. Jag heter Therese. Jag har skadat mig rätt illa i benet och armen. Kan du snälla sätta ihop ett första förband? Det ligger några instruktioner där borta. Här. Du kan ta den här walkie-talkien. Vi måste se till att hålla kontakten nu. Kan du hämta mina scoutgrejer där ute? De ligger bredvid fröken Hoy. Där finns allt som behövs för att göra ett första förband. Jag kan inte gå ut dit igen. Jag var tvungen att släppa allt jag bar på. Jag var alldeles för långsam och jag hade så himla ont. Tillbaka så ska jag visa hur vi kan fixa ett första förband. Jag har lärt mig att man kan tillverka vad som helst med nästan ingenting. Och som tur är så är vår präst Johnny rätt händig. Det där hjälpte. Det känns redan lite bättre. Tack så jättemycket. Alltså, min farmor och farfar är borta. De var inte hemma när de där. Kan du hjälpa mig leta efter dem? Det finns bara en huvudväg på den här ön. Så om vi vill ha hjälp måste vi ta oss västerut. Det ligger ett kalhygge i närheten. Vi kan börja där. Farfar var skogshuggare förr, så han jobbade där ibland. Om vi har tur kanske vi kan hitta något där. Jag har inte sett eller pratat med någon på 4 dagar. Ja, sen i fredags. Vet du vad alla är? Alltså, de där maskinerna, de bara dök upp.
det fler maskiner på kalhygget. Snälla, ta det försiktigt. Va? Är de distraherade? Av en radio? Det är ju fantastiskt. Då kan vi helt enkelt leta efter saker som låter. Stenhaga gård. Ja, det ligger bara lite längre fram på samma väg. All right, vad bra. Så vissa från trakten samlades där. Vår familj har känt familjen Andersson sen innan jag föddes. Då kanske det var farmor och farfars idé att mötas upp där. De har ju gott om plats på gården. Vilken tur att du hittade mig. Det finns ingen annan jag kan vända mig till. Jag var ute och tältade med min gamla scoutpatrull. Alla har fyllt 18 i år, så ja, det blev lite fest, du vet. Vi var där ett par dagar och hade jättekul, men sen när jag kom hem, det var då allt började. Mina kompisar, till och med poliserna, alla är döda. Min familj, jag vet inte om de lever. Hoppas någon kan hjälpa dem. Är vi för sent ute? Klarar du att ta koll på dem, tror du?
räkna med dig. Hittar du någon där borta? Kanske i ladan. De brukar ha en massa bra grejer där. Utifrån att. Är det låst? Vad konstigt. Nyckeln borde ligga någonstans i huset. Du, ska jag möta upp dig vid ladan? Jag mår bättre nu och jag tänker ändå inte stanna kvar här, ensam och instängd. Jag lovar att vara försiktig. Jag känner dem på gården. De är väl i 70-årsåldern ungefär. Deras dotter Anita är ganska ball faktiskt. Min favoritvuxen typ. Vi pratar över radion ibland när hon är ute och kör, eller om jag är ute och tältar. Det här är Anita. Jag är så ledsen att jag inte kunde ringa förrän nu. Det har varit jävligt stressigt här. Var tusan är ni någonstans? Alla boende i området måste ta sig till Salthamn omedelbart. Ring Johnny i kyrkan och kolla om han kan köra er. Han vet att pappa inte kan köra längre. Ja, jag måste gå. Vi hörs sen. Åh, vad skönt! Så Anita och de andra fick med sig alla till skyddsrummet i Salthamn. Lysande! Då är det där alla är. Det måste de vara. Vänta lite. Kan du hämta deras verktygslåda innan du går? Den ligger i sjöboden nere vid bryggan. Du har ju hjälpt mig, så jag vill hjälpa dig också.